I'll declare it. Jag vet inte. Våra män är rädda. Hör upp! Tveka inte! Tro! Tro på vår seger! Vi valde den här platsen. Inte dansken och inte Sverker. Vi valde den här tiden. Inte dansken och inte Sverker. Tro! Gud är med den som står fast i tron. Och därför ska vi vinna freden! Sänd fram det tunga rytteriet. Skynda! Fast! Har du tänkt att vinna det här? Brukar dansken genomskåra det? Det återstår att se. Försöker de skrämmas? Vänta på min signal, Harald. Du är klar! Anfall! Klart igen! Enkola! Anfall!